Allt på ett kort. SVT Aktuellt 31 oktober 2024. Gunnar Strömmers vansinniga plan att störta den representativa demokratin och införa undantagslagar. Mycket välkomna till Aktuellt torsdag. Som vi ska börja med hot och våld mot förtroendevalda. Ja, ett kriminellt nätverk hade långt gångna planer på att mörda den moderata kommunpolitiken Olof Holst. Men planerna upptäcktes och istället inleddes ett liv med huset omringat av polisbilar och dygnet runt bevakning. Idag berättar Sigtuna politiken för första gången om den omskakande tiden. Varför gör du den här intervjun? Ja, men det här är ju direkt systemhotande, för det här är ju ett slag mot, direkt mot demokratins kärna. Alltså, vi har ju representativ demokrati idag, och det är ju vi som är förtroendevalda som är de här representanterna. Om vi inte kan eller vågar eller vill ta de här uppdragen, då har vi ingen representativ demokrati kvar, för det finns inga representanter. Då är frågan, vad kommer istället? Då får vi hoppas att justitieministern och polismyndigheten lyckas hålla Olof Wilks Holst vid liv. Eller är det precis det som är idén? Att den representativa demokratin ska falla till förmån för undantagslagar. Tack för att du tittade. Stötta kanalen Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensoo.